31-38 eller 41-32 eller 41-33. Då är ekvationen, så vi så här, x dividerar med 7 är lika med 15. Om vi löser den så vi multiplicerar båda led med 7. Så har vi, den här blir 1, så har vi x är lika med 5, 105. 35, 10. Så för att svara den frågan, med vilket tal ska du multiplicera båda leden för att få x fri? Det ska vara 7. B. Vilken lösning har ekvationen? X är lika med 105.